Så går vi vidare här i nyhetskrysset i detta om detta. I Österbottens tidning läser vi om de svenska Eurovisionsvinnarna The Mamas, som i en intervju säger så här: det här är det största som hänt i våra liv. Det finns ingenting som kan hindra oss från att åka till Rotterdam. Jo, så lyder alltså citatet. Vad kan hindra Sveriges Eurovisionsvinnare från att åka till Rotterdam? Och det är alltså då sex bokstäver. Vågret börjar på C och slutar på A. Och som ett litet tips kan vi då ge att däremellan kommer oron.